Vi ska strax köra igång det här avsnittet där vi en gång för alla slår fast vilken som är vår hjärnas allra viktigaste uppgift. Vi ska också titta på myten om att barn och även vuxna behöver lära sig sitta stilla för att träna upp koncentrationsförmågan. Och så ska vi också se hur just du enkelt kan slå på hjärnans långsiktiga tänkande, koncentrationsförmåga och mentala uthållighet direkt. Jag heter Mattias Ribbing. Jag är trefaldig svensk mästare i minne, författare till fem böcker om hjärnan och lärande och numera också digital föreläsare. Du kan lyssna på det här avsnittet i din podcastspelare eller se det helt och hållet filmat på YouTube och den här säsongen bygger helt och hållet på min nya bok skärmsmart där jag som första person jag känner till sätter ihop alla delar av livet som påverkas av våra skärmar. Det här kallar jag för våra nio järnregler och det gör det lättare att förstå hur vi påverkas av ny teknik och framförallt blir det enklare att skapa nya hållbara vanor som vi trivs om och bra med. I boken kan du också samla på dig upp till 99 järnpoäng genom att göra små och enkla utmaningar som alla klarar av och därigenom få en tydlig bild av hur god chans du ger din hjärna att må bra och få saker gjorda. Och i boken hittar du också alla forskningsreferenser. Köplänk finns i avsnittsbeskrivningen. Jag vill kort också bara tacka kontorshotellsgruppen som har det bästa erbjudandet för att hyra kontor i Stockholm. Med det sagt kör vi igång. Mycket nöje! Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Mattias Ribbing podcast och YouTube-kanal. där vi i den här säsongen utgår ifrån min nya bok Skärmsmart Nio järnregler för prestation och välmående i en digitaliserad vardag. Här tittar vi på de bästa strategierna så att du och jag ska kunna må bättre, prestera bättre i en skärmfylld vardag. Och vi har kommit till järnregel nummer sex. Använd fysisk träning för välmående och fokus. Varför har vi en hjärna? Det är en märklig fråga, men som kan besvaras. Vår hjärna har en uppgift som är viktigare än alla andra. Det är att koordinera rörelse. Det har det alltid varit. Från 600 miljoner år tillbaka i tiden, när man tror att de första hjärncellerna uppstod, så tror man att det var för att koordinera rörelser hos små encelliga djur så att de lättare ska kunna få tag i näring. Och så här är det fortfarande än idag. Vår hjärna finns där för att koordinera rörelser så vi lättare ska få tag på mat, överleva, fortplanta oss. Och Vår hjärna som vi har idag. Alltså den har inte förändrats särskilt mycket ändå på 40 000 år. Den aktiveras på samma sätt som den gjorde på stenåldern där vi då för att få tag i vår mat, kanske behövde jaga rätt på ett byte fälla den, det kanske kunde ta många timmar men hela tiden rörelse involverat. Eller att vi behövde överleva, fly från ett farligt rovdjur eller kanske då leta upp andra platser förflytta oss för gynnsammare förhållanden. Så det är inte konstigt att vi mår bra när vi rör på oss för vår gamla hjärna tänker ju att så fort vi har varit ute och rört på oss då är det som att då har vi gjort någonting som främjar vår överlevnad. Vi kanske inte fällde ett byte eller liksom flydde ifrån någon men det är så. rörelse har alltid förknippats med utveckling. Sen på den senare tiden har ju våra rörelsemönster eh, förändrats såklart genom historien. Vi har gjort allt mer sofistikerade verktyg eh, som gör att vi nu rör oss inte på samma sätt. Nu kanske det är mer finmotoriska rörelser över en smartphone, över en dator. De rörelserna är inte tillräckligt mycket aktiverande för att koppla på det här evolutionära välmåendet. Och att det här kan göra jätteskillnad med motion det har ju bland annat den svenska läkaren Anders Hansen visat i sin bok Järnstark, Det är en av de mer otroliga studier han pratar om där var när man samlade ett ganska stort antal patienter som var kliniskt deprimerade. Och man delade in de här i tre grupper. Där en grupp fick antidepressiv medicin, Zoloft eller Sertralin som det också heter, en av de absolut vanligaste. En andra grupp fick löpträna tre gånger i veckan i 30 minuter. Och en tredje grupp fick både medicin och löpträning. Vad man kunde se efter de här fyra månaderna så var i princip alla tre grupper var fria från sin depression. Så det hade funkat med alla de här, inklusive då löpträning istället för medicin. Vad som var ännu mer intressant efter den här studien, så då fick ju såklart folk göra som de ville. Vissa valde att fortsätta motionera, andra åt medicin eller kanske både och. Vad man såg vid en uppföljning sex månader senare det var att av de som fortsatte äta medicin så var det 38 procent som återföll och mådde dåligt under en period. Men av de som fortsatte löpträna så var det bara 8 procent som återföll. Kan det vara så att löpträning i det här fallet är effektivare än antidepressiv medicin? Läkaren Anders Hansen är supernoga med att säga att man ska absolut inte bara sluta med sina mediciner utan, och det är fantastiskt bra att kunna använda det som komplement. Så att man ska absolut inte göra något sånt. Men det finns de här fantastiska studierna. Man har också gjort översiktsstudier där man tittar flera. Att Det här med att röra på sig är så viktigt. Och vad har man sett också? Man behöver inte alltid springa. Det optimala är att kuta till 70 procent av sin Eh, Maxförmåga. Men man såg att även en daglig promenad i rask takt på 20 till 30 minuter ökade också välmåendet där. Det är ju så att, att springa, okej, okay, vi jagar våra rovdjur, vi flyr undan. Men jaga, det var inte för alla i stammen. Men just att röra på sig genom att gå, det var för alla. Det har varit under vår evolution. Vi är alla, hela, oavsett unga, gamla. Vi har behövt röra på oss, förflytta oss till olika områden med mer gynnsamma förhållanden där det var lättare att få tag i mat och såna grejer. Var mer än välmående så aktiverar också rörelse vårt fokus och tänkande. Det är en myt, det här med att man brukar säga att Barn och ungdomar de måste lära sig att sitta ner i skolbänken och träna upp sin koncentration. I värsta fall får de ut och springa av sig överskottsenergin för att sedan kunna koncentrera sig. Det är precis tvärtom. För vår ålderdomliga de hjärna den slår på fokus, minne, inlärning när vi rör på oss. Det är då vi har behövt använda vår hjärna, när vi kom, måste hålla reda på olika platser vi besöker. och vi hittar ett nytt ställe med massa bär och där fanns det gynnsamma. Hur ska vi ordna logistiken kring det? Långsiktigt tänkande, planerande. Det har med rörelse att göra. Det är då vi behöver vårt fokus, när vi under timtal ska fälla vårt rovdjur. Så att det, är så, det är som en knapp att sätta på hjärnan, genom att röra på sig. Så att det här har man sett också i studier. Man har sett hos tioåringar som fick röra sig i så lite som fyra minuter. Direkt så förbättrade deras uppmärksamhetsförmåga och de hade lättare att sortera bort distraktioner. När det gäller tonåringar så gjorde man ett annat experiment där de fick jogga i tolv minuter. Och bara av det så förbättrades deras läsförstående under nästkommande timme. Man har också sett att folk har blivit bättre på matte bara genom att röra på sig utan att träna på uppgifterna. Så det här är som att slå på hjärnans resurser. Det ska vi använda oss av. Och återigen, att bli skärmsmart handlar mycket om vad du gör när du inte använder en skärm. Så att om du slår på hjärnans fokusförmåga ja, och sen sätter dig framför skärmen, ja, det är då kan du agera skärmsmart. Ha din fulla kapacitet tillgänglig. För när vi ska inleda en dag och glider ner i kontorstolen eller sätter oss i skolbänken och sätter oss ner helt stilla. Vad vi gör då är, det, det är att vi säger åt vår hjärna att okej, okay, nu är det vila. Nu behövs inte de här tillgångarna. Nu är vi på ett ställe där vi känner till omgivningen, så det behöver inget fokus. Så Det är, det är vad vi gör när vi sätter oss där vid våra skärmar och där vi liksom ska prestera under en lång dag. Så inte nog med att vi mår bättre och får bättre fokus med att röra på sig. Vår hjärna växer av motion. Att röra på sig ger oss också fler nya idéer. Det här har man också tätt kollat i forskning. Bland annat i Stanford där man just ville testa det här att, att promenera. Walk and talk. Det är väldigt eh, bra. Man, man, man kommer på nya saker. Då testar man det här med om det har att göra med att man befinner sig på olika ställen. Att göra, eller har det med själva motionerandet att göra som gör att man får fler idéer. Man testar det här genom att låta folk gå runt ute. Man provade också att låta folk gå på ett löpband där de då fanns på samma andra intryck. Man skjutsade också runt stillastående folk i olika miljöer för att se att, är det det som ger oss fler idéer. Men nej, det var rörelsen. Det ingen roll om det var på löpband eller om det var ute. 60 procent fler idéer tycktes man få då av att gå och promenera. Så förutom de här praktiska fördelarna så kan man också se rent anatomiskt hur rörelse påverkar vår hjärna. Hippocampus, som under vår uppväxt växer till sig... Det är den här delen som där vårt dagliga lärande sker, vårt minne och såna saker Den växer upp till 25 års ålder. Sen kan den börja krympa om man inte rör på sig. I en häftig studie med 120 deltagare så tittade man då med magnetkamera på personers hjärna. Sen delades de in i två grupper och under ett år fick en del motionera, fick ta en 40 minuters promenad tre gånger i veckan och en kontrollgrupp fick göra lugnare stretchövningar. Och efter ett år kunde man se då att personerna med stretchövning deras hjärna hade krympt, deras hippocampus hade krympt i genomsnitt 1,4%. procent. Men för de som hade promenerat, hade den ökat med 2 procent i storlek. Så det är otroligt. Vad man också vet är att rörelse skapar fler nya hjärnceller. Just, det sker också i hippocampus. Man har sett det hos möss som får springa mycket. De får fler hjärnceller och man har också kunnat se det här hos människor. Vad som händer med nya järnkällor, Förr trodde man inte att man kunde överhuvudtaget skapa nyheter, man trodde man var fast med dem. men det det vet man nu att det, det får vi. att Många av de här nya de dör dock. De är väldigt sköra. Så I normala fall så överlever kanske varannan ny hjärncell. Men vad man kunde se hos möss var att när de här mössen fick springa och dessutom fick ny stimulans genom att kunna få spännande burar med, där man kunde träffa andra möss, kommunicera, många roliga tunnlar och få, genom ett häftigt liv, så var det många fler järnkällor som överlevde. Så att från 50 procent som överlevde, så var den upp till 80 procent. Rörelse ger oss fler järnkällor När vi får en mening i livet eller vi fortsätter att lära oss. Vi kopplar ihop hjärncellerna med varandra. Vi aktiverar dem. Då överlever de dessutom. Så att bara träna, det räcker inte. Utan sen aktivera oss. Fortsätta bli nyfikna, lära oss. Umgås med varandra och, och göra saker vi tycker om. Då överlever de dessutom. För att avsluta den här superpitchen, för varför vi behöver röra på oss för att kunna vara skärmsmarta må bra i en digitaliserad vardag. Nu ska vi titta på en studie som gjordes vid Illinois där man rekryterade 60-åringar som delades in i två grupper som, där hälften av gruppen fick ta en 40-minuters promenad flera gånger i veckan. Och när man undersökte de här personerna med magnetkamera kunde man se att de personerna som regelbundet rört på sig de olika delarna i hjärnan kommunicerade bättre med varandra. Och Just det här att få en mer synkroniserad hjärna det är någonting som luckras upp när vi blir äldre. Hjärnan fungerar bra men den samarbetar inte med de olika delarna lika synkroniserat. Men hos de här 60-åringarna fick de alltså bättre synkronisering. Så Slutsatsen som de här forskarna drog är att hjärnan hade helt enkelt föryngrats genom motion. Och just den här studien, när olika delar av hjärnan kommunicera bättre med varandra, det ska vi ta med oss den tanken också in i nästa järnregel där vi ska hitta riktigt häftiga resultat. Så ut och rör på dig, förhoppningsvis springa men även promenad är också viktigt. Det har vi gjort genom årtusenden och det behöver vi fortsätta med för att må bra. Så styrketräning är att lära. också mycket bra för hjärnan och att må bra. Det har vi också alltid sysslat med genom evolutionen. Men motionsträning tycks fungera ännu bättre när man snabbt behöver må bättre. Så börja i den änden.